För ett personligt mötesrum så kan du ha en länk som du själv anpassar namnet på slutet. Den länken kan du återanvända och ge till deltagare. Jag rekommenderar dig inte att använda ditt personliga mötesrum till, vad ska vi säga, publika möten där du har deltagare som du kanske inte känner till varifrån de kommer. Så använd det enbart när du vet vilka dina deltagare är. Som till exempel i dina kurser. Du behöver logga in på ditt lärosätes Zoom-hemsida och varje lärosäte har sin egen speciella Zoom-sida. För anställda och studenter på Högskolan Kristianstad så är det den adressen som gäller, hkr-se.zoom.us. Och där loggar du in. Nu är jag redan inloggad, så därför så kom det direkt. Här under Profile hittar du lite längre ner där det står Personal Link. Och där kan du klicka på Customize. Jag väljer att skriva mitt namn. Man kan använda punkt emellan för och efternamn om man vill, men man ska utesluta svenska speciella bokstäver som Å, Ä och Ö. Namnet måste vara unikt, så är det inte det så kommer du inte att kunna spara det. Då behöver du prova ett annat. Jag klickar på Save Changes. Om jag nu klickar på ögat så ser jag adressen till min personliga länk. Så jag kan markera den och kopiera. Den länken kan du sedan lägga ut i dina kurser i Canvas till exempel. Eller du kan ge den till deltagare som ska ansluta till ditt personliga mötesrum. Så jag rekommenderar dig att du sparar undan den länken på ett bra ställe så att du hittar den lätt. Och hur startar man sedan sitt möte? Jo, det kan man göra under Meetings och Personal Room. Där kan jag klicka på Start, så starta mitt personliga mötesrum. Jag kan också starta mitt personliga mötesrum i Zoom-klienten. Och då behöver jag logga in med mina uppgifter. Då måste jag klicka på Öppna Zoom Meetings. Och här finns en fiffig grej under den lilla pilen till höger om New Meeting. Om du klickar på den och kryssar i Use My Personal Meeting ID. Så är det så att varje gång du startar ett nytt möte så används ditt personliga mötesrum